Vet ni vad, nu är det faktiskt säsongspremiär för programmet Svenska pärlor här i Nyhetsmorgon. Vår meteorolog Madeleine Westin har rest runt i sommarsverige och besökt flera av de naturområden som svenska folket röstar fram till extra vackra och skyddsvärda i Världsnaturfondens kampanj just som heter Svenska pärlor. I första avsnittet så går Madde ner under vattenytan. Kolla här. Vi befinner oss i Marstrands skärgård, en svensk pärla. Och idag då ska vi ut på havet och den som tar med mig ut på havet, det är en av våra största äventyrare och en stor fridykare. Hej Anneli! Hej Madde! Vad kul! Ja, detsamma. Det här ska bli jättespännande. Håller du på att förbereda? Jajamän! Vad ska vi göra? Vi ska ut och snorkla i den här otroligt vackra skärgården och kanske hitta sälar och lite andra havsdjur och leta spökgarn också. Anneli Pompe är en professionell äventyrare och fridykare. Anneli innehar flera svenska rekord i fridykning och har även haft världsrekordet när hon dök till hela 126 meter under havet på ett andetag. När Anneli inte dyker siktar hon uppåt och 2016 genomförde hon Seven Summits där hon besteg de högsta topparna på världens 7 kontinenter. Nu är vi på väg till Tollskär som ligger här bakom och det är en fin liten vik som vi ska börja kolla i. Och där är det en jättefin snäckskalsbotten så det är helt ljust. Och vi kommer nog hitta mycket sjöstjärnor och bergsyltor och lite fiskar. Och hoppas det är så här lite hummer och burar. Ja, det brukar vara väldigt klart här inne. Marstrands skärgården är redan utpekad som ett område som beskyddas från framtida exploateringar men saknar idag skydd. Området har många olika naturtyper, som kraftigt vågexponerade hårdbottnar med algsamhällen i söder och väster. Havet längs västkusten är salt och artrikt och här kan du möta sälar, hummer, över 100 olika fiskarter och tusentals bottendjur. Den där tycker jag, den gillar jag. Fenan, den. Ja. Du kan se om du får på den också. Se vad det är lite så sjöjungfru. Exakt. Ja. Det är ju varje fridykartjejs dröm att få vara en sjöjungfru. Ja, men den är jättefin. För mig är ett liv utan den här vackra miljön, det är ingenting. Det här är det bästa jag vet och det betyder så mycket för mig. Och jag har fått så mycket av den här miljön. Men du, det är lite skillnad så här. Jag tänker, här ska vi liksom snorkla på ganska grunt vatten. Mm. Men vad är skillnaden när du är ner så här enormt djupt? Vad är liksom, vilket är tjusningen? Alltså det här är det bästa jag vet. Mm. Att snorkla och kolla på fiskar och sådär. Men när man dyker djupt så är det mer av ett inre dyk. Man blundar hela vägen ner. Aha. För att kunna fokusera och vara avslappnad. Mm. Man blir väldigt lugn och fridyka och snorkla. Mm. Och man kommer väldigt nära havet. Snorkling och fridykning passar ju alla för att det är så lätt och tillgängligt. Det enda du behöver är egentligen ett cyklop och en snorkel. Sen i svenska vatten är det bra att ha en dräkt och även fenor om man vill ta sig ner lite grann. Men det är ändå många som tycker att alltså, Sverige är ingenting att dyka i. Åh, de har så fel. Ja. Alltså, jag är ju fridykt världen runt, men det här är fortfarande mitt favoritställe i hela världen. Ja. Är det djurlivet då? Det är djurlivet, det är så mycket fina alger och tång att titta på. Allt rör på sig, det händer så mycket här. Ja. Korallrev i all ära, men de är så statiska. Mm. Här är det, jag tycker det är jättevackert. Får se alldeles strax. Ja. Det kan vara lite farligt. Bra, vi kastar på oss fenor och allting. Vad tror du vi kommer se idag? Jag tror vi kommer se lite vanliga fiskar som stensultron och bergsyltor. De är väldigt färgglada, så de är fina. Lite sjöstjärnor kanske. Det här ska bli riktigt roligt att få simma med ett proffs. Under vattnet öppnar sig en ny värld med böljande alger och bottenväxter. Både större och mindre fiskar simmar förbi oss under ytan. Sjöstjärnorna ligger formligen på rad på botten och musslorna väl positionerade på bottenstenarna.
så himla fint. Det finns mycket att titta på. Alltså sådana här, så här snorklingar kan man leva länge på. Ja, och man behöver inte bara snorkla liksom på koraller och semester. Nej. Det är jättefint här hemma också. Alltså verkligen, vi ska svenska pärlor det finns. Jag tycker Madde gjorde bra ifrån sig med snorklingen. Hon dök ner några gånger, vi såg lite sjöstjärnor och hon rörde sig liksom hemvant i vattnet. Det är viktigt. När dagen var över i Marstrands skärgård hade vi sett sill, bergsgyltor, sjöstjärnor, maneter och mängder av olika sorters alger och tång. Någon säl blev det inte den här gången, men det sparar vi till nästa gång.